Die Andi-Summe hat Dog. Okay, so neue Dog. Neue Dog wie ein Brasog-Video. Okay? Okay, bist du? Und meine Cousine kommt gut da. Okay. So, nu vet du... Så nu måste vi gå så allting är bra, okej? Okay? Nu ser vi. Så idag i video, vi ska göra en bra sak av den världen. Okej, okay, nu är det. Okej. Okej, okay, hej. Jag ska göra en spelvideo. Så jag gör en bra sak. Så. Vi lägger videon där. Så. Så vi gör vi det. Okej, så vi lägger på det jättemycket.
So, wie geht das? Jetzt gehe ich hier. Titta på den här nya benen. Jag kan hålla upp in där. Och plötsligt 25! Nej, plötsligt 25. 6, 1, 2, 3, 4. Och 25 är här. Då. PlayStation. Det är konstigt, okej? Okay? Jag har bara tittat om 5 timmar. Okej? Okay? Guys. 19, 19, 12, 19. Det är lite konstigt. Okej, då tittar vi på After TV. Look the boating place. Så, vad ska vi göra? Vi vill titta på... Jag tror... Jag tittar på mina... Video... Watchtas... Vänta... Så ni har ju bara en hund. Hjälp! Alla jag! Han håller mig! Han håller under mig! Hjälp! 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 Jag var en bajsgorv som flyttade i mitt rum varje dag. Hjälp! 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 Come on guys! No! No! Ginger! No! No! Hjälp! Hjälp! No! No! No!